Jag heter Thomas Zimmerman och är fartygschef på HMS Nyköping. Jag har seglat på Visbysystemet de senaste 10 åren och de sista 3 åren som fartygschef. Vi växer hela tiden med systemet och min uppfattning är att vi ständigt blir bättre på att utnyttja fartygets förmågor rent taktiskt och kanske framförallt då rörande smygtekniken inom radar, IR, magnetik och akustik. Det är oerhört stimulerande att vara chef på en Visbykorvett med 43 personer ombord och det ställer också stora krav på ledarskapet. Jag har många olika kompetenser ombord, jag kan inte kunna allting själv och det gäller att få ihop allting till en helhet. Jag har deltagit både under den NATO-ledda övningen Trident Juncture 2018 och under Baltops 2019 inom ramen för JEF-samarbetet. Jag vet att vi har förmågor att tillföra de typen av sjöstyrkor som saknas där. Vi har använts både inomskärs och utomskärs, löst uppgifter inom ubåtsjakt fritt i sjöss, men samtidigt rört oss snabbt i skärgården inomskärs. Sedan jag tog över som chef för 3D sjöstridsflottiljen har jag vid ett flertal tillfällen lett sjöstyrkor ifrån Visbykorvetter. Det ger mig en god lägesuppfattning, de har bra sambandsmöjligheter och skapligt med utrymme. För Visbysystemet väntar under de närmaste åren en omfattande uppgradering när det gäller vapnen. Ny sjömålsrobot, ny torped och förhoppningsvis ett nytt luftvärnssystem. De stora förändringarna blir att räckvidden för vapensystemen kommer att öka. Och när det gäller luftvärnsroboten så kommer vi att kunna skapa bubblor över oss själva, över städer eller annan infrastruktur eller över handelsfartyg som behöver eskorteras. Dessutom kommer luftvärnsroboten göra att flottan på ett helt annat sätt kan bidra till det nationella luftförsvaret. I det försämrade omvärldsläget är marinens få enheter till sjöss betydligt mer än tidigare, vilket sliter på materielen. Delar av materielen börjar visa ålderskrämpor och en modernisering vore välkommen.